21. 21. 21. Časkanje 2. Småprat 2. Småprat 2. Odakle ste? Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? Iz Basela. Från Basel. Från Basel. Basel je u Švicarskoj. Basel ligger i Schweiz. Basel ligger i Schweiz. Mogu li vam predstaviti gospodina Müllera? Får jag lov att presentera herr Müller? Får jag lov att presentera herr Müller? On je stranac. Han är utlänning. Han är utlänning. On govori više jezika. Han talar flera språk. Han talar flera språk. Jeste li prvi put ovdje? Är det första gången ni är här? Är det första gången ni är här? Nej, bio. Bila sam već ovdje prošle godine. Nej, jag var här redan förra året. Nej, jag var här redan förra året. Ali samo jedan tjedan. Men bara en vecka. Men bara en vecka. Kako vam se dopada kod nas? Hur trivs ni här hos oss? Hur trivs ni här hos oss? Jako, ljudi su ljubazni. Mycket bra. Folk är trevliga. Mycket bra. Folk är trevliga. I krajolik mi se također dopada. Och jag tycker om landskapet också. Och jag tycker om landskapet också. Šta ste po zanimanju? Vad har ni för yrke? Vad har ni för yrke? Ja sam prevoditelj. Jag är översättare. Jag är översättare. Prevodim knjige. Jag översätter böcker. Jag översätter böcker. Jeste li sami ovdje? Är ni här ensam? Är ni här ensam? Nej. Moja supruga, moj suprug je također ovdje. Nej, min fru, min man är här också. Nej, min fru är här också. Nej, min man är här också. A tamo su moje dvoje djece. Och där är mina båda barn. Och där är mina båda barn.